Välkommen med. Kvällens andakt kommer från Nago kyrka. Jag är Eva Granström, diakon här i Nago, och med mig har jag violinisten Martin Granström. Jag kommer att först presentera en liten andaktsbok som jag har fått och läsa en sida därifrån, eller ett litet stycke. Och efter det så ska vi be tillsammans Herrens välsignelse. Sen till sist så kommer Martin och jag att spela Siciliano av Maria Teresa von Paradis. Hon levde på 1700-talet i Österrike, och trots att hon var blind så var hon en mycket duktig pianist och dessutom en av den tidens få kvinnliga komponister. Men först så vill jag presentera den här lilla boken. Den heter Nya blad, och det är korta andakter som inger hopp. Det är någonting som vi alla behöver idag och framöver. Och i den här boken så är det flera olika personer i olika åldrar från olika håll i svensk Finland som har skrivit ner små korta tankar baserade på en bibeltext. Dagens blad här i boken så är det från Lukas evangeliets femte kapitel, några verser som lyder så här. Jesus svarade dem: det är det friska, det är inte det friska som behöver läkare, utan det sjuka. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga till omvändelse, utan syndare. Och den här personen som här vill ge några tankar säger vidare så här. Det är ofta vi gör det som är fel. Ofta vi misslyckas. Vi sårar våra medmänniskor och sårar Gud. I de stunderna känner vi oss hjälplösa och svaga. Men Jesus kom till världen just för dig och för mig. Precis sådana som vi är. Han dog på korset för vår skull. Han tog på sig våra synder, våra fel och brister, så att vi kan lämna allt och följa honom. Och vi ska be tillsammans om Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
lyssnat och en god fortsättning på vår.